Det har blivit dags för veckans boktips. Den här veckan så ska jag tipsa om den här boken, tänkte jag. Den heter The Boy, The Mole, The Fox and The Horse, skriven av Charlie Mackery, va? Mackesy. Jag har så svårt ibland att läsa den här typen av text. Mackesy i alla fall. Den finns ju också översatt till svenska. Jag antar att den heter typ Pojken, Mullvaden, Räven och Hästen eller något sånt. Hur som helst så ska jag tipsa om den idag. Jag tycker att den är helt fantastisk. Det är ju en bok. Det här var väldigt svårt när jag har er i ena handen. Det är i alla fall en bok som ser ut typ så här. Det är ju massa små bilder med korta rader. Och det kan vara en av de finaste böckerna jag har läst i hela mitt liv. Jag ska visa något exempel. Exempel nummer ett har vi här. Och så står det: What do you think is the biggest waste of time? Comparing yourself to others, said the mole. Så en fin bild. När de sitter där och pratar. Exempel nummer två kommer här. Och det kan också vara min favorit i hela boken. Jag tycker det här är så bra skrivet. Här har vi sidan. Och så står det så här: What is the bravest thing you ever said? Asked the boy. Help, said the horse. Så himla fint. Ja, hela boken är verkligen så här små, peppande och kärleksfulla. Det är som en, liksom som en virtuell kram att läsa den här boken. Jag tyckte att den var så himla fin. Det är en så stark rekommendation om ni inte har läst den. Så det var veckans boktips. Ni får ha det så bra, så ses vi när vi ses.